vill du tappa tron på mänskligheten så läs den. Alltså, så kan jag säga. Mm. Ja, bankväsendet. Har du varit inne och sågat? Jag har varit inne och sågat i förut. Ja, precis, exakt. Hej och välkommen till Ljudboksklubben. Jag som pratar heter Peter Kalén. Vid min sida har jag som alltid författaren, min bloggkollega och tillika namn Peter Westberg. Mm, och nu ska vi alltså inleda vår serie utomhusreportage. Jag tror, med naturen. Ja, jag tror att det här är andra eller tredje gången vi spelar in utomhus. Vi har sett att det är Gunilla Leinings trädgård. Mm. Jag tror vi har spelat in på min altan. Ja, det kan nog stämma. Och nu sitter vi utanför högre allmänna läroverket. Mm. Och vi sitter inte ensamma. Nej, det gör vi absolut inte. Vi har Ingrid Elfsberg med och en Jösser Elfsberg med oss som faktiskt varit med tidigare. Jag var tvungen att kolla upp. Vi släppte av det avsnittet den 22 januari 2023. Ja. Det var alltså ett ganska tidigt avsnitt och då spelade vi in på länk och det har vi ju konstaterat att de avsnitten, de blir ju inte jätteroliga. Oavsett vem gästen är och vad man har för innehåll så blir det ju, det blir lite torrare på något sätt. Så därför gör vi om och gör rätt nu. Ja, precis. Okej. Nej, det gör vi absolut inte. Vi passar på när vi ändå har dig i stan med tanke på att du bor utomlands. Ja. Bara det är ju... Bara en sån sak. Ja, det är exotiskt. Ibland folk tror att jag har flyttat till Lofoten eller någonting, men det har jag inte. Nej, det är inte riktigt så långt. Nej. Norge, men alltså grannstaden till Strömstad så får folk lite bättre. Ja. Ja. Mm. Men som sagt, sen vi träffades digitalt senast så har du släppt två böcker. Mm. Precis efter att vi hade spelat in det här så kom Vägs ände i Jämtlandsserien. Ja. Och nu ganska nyligen så kom Bedragaren. Mm. Så att vi kan väl börja med dem. Och då kan vi ju liksom titta på både den senaste boken men även serien. Så låt oss börja med Vägs ände som då är i Jämtlandsserien. Ja. Så ge oss lite bakgrund till serien och vad händer här? Mm. Det är då den tredje delen och när vi började med den så var den ju tänkt som en trilogi. Så där hade jag ju den långa bågen, skulle ju liksom på något vis avslutas där. Och då måste man ju få veta vem är skurken då på riktigt och så vidare. Så att det är ganska mycket actionscener, jag har till och med fått med en biljakt liksom. Så att, utgångspunkten är återigen, i Jämtlandsserien så är det, tematiken är ju kontrasten mellan den urbana staden och glesbygdens villkor. För vi har en huvudperson som lite grann gömmer sig där. Ja, och vi har en huvudperson som är inte någon hemvändare alls utan hon är ofrivilligt placerad där. Vilket är lite udda då. Och sen så kommer hon så småningom på att det här kanske fungerar. Och till slut så blir hon ju... man börjar ana att hon kanske blir tvungen att stanna där. Mm. I den så handlar det ju om hur de med... Alltså turistnäringen funkar, hur de med pengar och möjligheter kommer dit och lite grann hanterar glesbygden som om det vore någon slags nöjesfält på något sätt. Både med storviltjakt och skidåkningen och skoteråkningen och allt vad det nu är för någonting. För det är en stor bolagschef som fyller 70. Precis. Ja. Han fyller 70 och då ska det firas med storviltjakt och älgjakt då, på en gård som den här banken då äger ute i Härjedalen. Mm. I Ljungdalen för att vara noggrann då. Det här går ju inget bra givetvis. Det är ju så där. Det är ju alltid det går ut på något sätt. Och det handlar det. Du har sagt att det ballar ut i en biljakt och det kan inte ha gått särskilt bra. Nej, det går inte särskilt bra, men det gör det inte. Nej, dels går det ju inte så bra för alla där från banken och så där. Bankchefen här, hon blir ju då skjuten på sitt älgpass. Mm. Och
Sara då, hjältinnan här, hon upptäcker att det finns kopplingar här till den här banken och den här konstellationen då till hennes gamla fiender. Banken beter sig lite grann som den internationella maffian helt enkelt. Ja, mycket samhällskritik i den där faktiskt. Ja, och som sagt, man sätter fingret på både saker och ting runt liksom hur företagsledare uppför sig och men även som du säger på glesbygden och dess utmaningar. Den här hatkärleken. Och alltså, det spelar ju egentligen ingen roll vart i Sverige du är med turismen, så är det ju som så att många delar av Sverige skulle inte leva om inte turismen fanns. Nej, samtidigt som, åh jävla stockholmare som kommer och beter sig. Så är det. Så. Både och. Och sen har vi då bedragaren, och där är det inte glesbygd då, eller? Nej, då är det Göteborg. Och då är vi ju i den, då är vi i den urbana miljön givetvis, och då handlar det om den kriminalitet som rör sig i stora städer. Men också alltså överhuvudtaget allmänt. För här ger jag mig på det här med de som bedrar helt enkelt. Nu bedragen lite, det är lite dubbelt i den här historien, för det finns många bedragare i den här historien. Men framförallt är det ju då de som ger sig på äldre och lite skörare människor som är lite utsatta och som har en väldigt stark tillit till andra människor och auktoriteter av olika slag. Som råkar väldigt, väldigt illa ut. Och det är där, just den typen av verksamhet, för det är ju en verksamhet, den får ju lite min mag att vända sig. Så att, Ja, det är ju verkligen att liksom ge sig på de som redan ligger ner, verkligen. Så den där utgår ifrån, det är en äldre dam som då blir lurad att det kommer hantverkare från kommunen och att det då hänger ihop med bygget av den här Västlänken, för att hon bor precis där de håller på och spränger och en jättegrop liksom så. Och de ska då leta efter sprickor i fastigheten då på uppdrag av så vidare. Och det köper hon och sen så blir hon brutalt rånad. Och det resulterar då att hon klarar sig inte. Hon blir skadad helt enkelt och är för skör för att klara sig. Hur är det att växla mellan två då ganska olika serier? Det är rätt spännande och rätt så utmanande. Ger det energi emellan? Ja, det ger faktiskt energi emellan. Fast ibland så upptäcker jag när jag ska korrekturläsa att här dök upp ett namn som inte hörde hemma här. Så att det är liksom, ibland snurrar det ju till. Den här pratar göteborgska, det ska det ju inte göra. Fel hjältinna dök upp. Nej, men för det mesta så är det ju bara kul faktiskt. Ja. Så är det. Nu är vi några böcker in i karriären så att säga. Och vi har ju den här kända backlist-effekten som det pratas om. Märker du av den med dina serier? För nu är du ju ändå uppe i Vägs ände var del 3 och Bedragaren är, vilken del var det? Nu? Oj, nu blir det krångligt i huvudet här. Vi har en fjärde gäst här också. Ja, som är missnöjd. Käft, Kai! Missnöjd med något. Vad blir det nu då? Alltså, jag har skrivit jag tror att det var. Sjunde blir det nog. Ja. Så blir det. Ja. Vi lägger in en liten skylt om det. Ja. Jag räknar ut att jag håller på just nu och skriver på min 12:e totalt sett. Men som sagt, märker du av den? Alltså när bedragaren kommer så drar de andra bakom. Ja, framförallt när det dyker upp nya lyssnare, läsare som då kommer på att den här författaren har jag inte nosat på förut, eller det är någon som tipsar om det eller så i någon ljudboxgrupp och så. Och då kvicknar de ju till, absolut. Så är det ju. Så att digitaliseringen har ju gjort att böckerna lever längre, vilket jag tycker är jättebra. Ja, nej, men det är... Och bra för de som läser och lyssnar också. Absolut. Men som sagt, du debuterade redan 2009, vilket faktiskt är ju, det är några år på nacken. Och det framförallt som har skett från 2009 fram till idag, det är ju faktiskt ljudbokens liksom genomslag. Vi brukar prata om att det är 2015, 16, 17, lite beroende på där det exploderade. Men
som faktiskt då liksom vänder upp och ner på en hel bransch. Och det gäller ju inte bara förlagen, det gäller inte bara konsumenter, det gäller även författarna. Absolut, så hur har det ändrat ditt sätt att vara författare, om vi kan börja i den här? Alltså synligheten och alltså var folk hittar litteraturen, det har ju ändrat sig. Mm. Den är ju mer digital givetvis. Och sen så är det ju också, alltså var de hittar, ja, fortfarande så tipsar man ju varandra givetvis, ja. Så är det ju. Mm. Men framförallt så hittar de ju ny litteratur på plattformarna där de lyssnar och läser. Men också då i olika grupper och konstellationer online. Så är det ju. Betydligt mycket mer lättillgängligt. Ja, det är det. Ja, det är mycket, mycket lättare. Framförallt möter du folk där du säger att ja, men jag skriver böcker, jag är författare. Och så öppnar de sin app liksom. Och sen så, vad heter det? Och så, titta här fanns det massor med godis. Så det är mycket lättillgängligt. Ja, absolut. Och går vi tillbaka till backlist-grejen. Men det är ju inte som så att du går in och köper bedragaren. Så här, jag tar de där fem andra böckerna före när jag ändå står här. Nej. Och de finns ju inte i bokhandeln heller. Nej. De har ju gått tillbaka liksom. Så att det är ju... På det sättet så öppnar det ju upp. Sen är det naturligtvis... Alltså, alla förändringar eller revolutioner har naturligtvis både för- och nackdelar. Det är klart att det... Så är det ju absolut. Att det kanske är tuffare att vara författare idag. Men samtidigt så är det lättare att faktiskt komma ut som författare. Alltså fördelen är ju det här med backlisten. Att mer finns tillgängligt längre och så vidare. Och att utbudet har ökat. För det har ju gjort. Ja. Men det är ju på gott och ont också. Alltså för läsarna och lyssnarna är det ju en större godisbutik. Ja. Mm. För mig så blir ju konkurrensen då mer mördande för att vara rolig. Ja. Ersättningarna har sjunkit och så vidare. Det är lättare att man bara flyter undan för att det är sånt tryck hela tiden. Det släpps så himla mycket böcker. Det släpps jättemycket. Man har liksom några dagar, någon vecka på sig verkligen sticka ut. Då har man inte gjort det, då är det i princip... Lite kört. Ja. Snudd på faktiskt. Ja. Mm. Men i övrigt, under de åren som du varit verksam, alltså dels ljudboken naturligtvis, men hur upplever du att branschen har ändrats mycket på andra sätt? Det har den gjort. Alltså dels är det volymerna och antalet. Mm. Alltså, det är trevligt för läsare och lyssnare då att det finns fler författare och författarskap att välja på. Mm. Att utbudet har ökat. Det är fler som antagligen hittar litteraturen, och det är bara plus, givetvis. Det som jag, om man får vara grinig då, tycker, det är ju att det ges ut ganska mycket skit på ren svenska. Ja. Vi nämner inga namn, men vi har en lista som kommer ut här. Ja, just det. Det var den vi kom överens om. Men det är tyck och smak. Så är det ju. Digitaliseringen gör ju också att det är kanske lättare för förlagen att börja kapa i de här kostnaderna och strunta i det här kvalitetsarbetet och slarva lite grann. Det märks, tycker jag. Ja, det märks ganska tydligt. Ja, det gör faktiskt. Det. Men i slutändan så är det ju... Jag får representera konsumenterna eftersom jag inte skriver några böcker själv. Men i slutändan så är det ju vi som avgör. Är det som så att skär du för mycket i det, så till slut så kommer folk sparka bakut och säga att det här var inte bra. Nej. Och om då konkurrensen är väldigt tuff, ja, men då är det lätt att hoppa till en annan tuva, för den finns precis bredvid. Ja, gud ja. Så det där är ju en balansgång. Mm. Men jag menar, samtidigt så är ju, hur mycket kultur det än är, så är det ju fortfarande en businessbransch där både ni som författare ska tjäna pengar, ett förlag ska tjäna pengar. Och sker inte det, ja, men då kommer det inte finnas kvar. Visst är det väldigt massa författare som skriver böcker utan att tjäna speciellt mycket pengar. Och det kan ju vi konsumenter vara, om inte glada för, så åtminstone det utbudet ökar. Men i slutändan så måste ju folk tjäna pengar, annars så kommer det inte bli på riktigt. Nej, annars så kan, alltså du ska till rätt mycket stamina och liksom
både kanske gå till ett heltidsarbete någonstans och sen också lyckas skriva böcker. Ja. Och plus att en annan negativ bit kan jag tycka är att trycket att skriva fortare har ökat väldigt mycket. Det märks jättemycket bland alla författarkollegor. Ja. Jag brukar att de känner sig också stressade. Prata om det här med sociala medier som stressar väldigt mycket. Har man en skrivsvacka eller någonting så kan det vara väldigt negativt att gå in och se att aha, men nu har den fått ett kontrakt, den har skrivit färdigt ett roman och så den släpper en bok nästa vecka och nästa månad. Jo, det kan vara väldigt nedslående. Pressen ja. Har ökat väldigt, ja. Väldigt mycket där. Och även om det då, du pratar om liksom 50-100 författare som du har i ditt nätverk, så är det klart att det är alltid någon som släpper någonting. Ja, ja visst. Ja, så är det. Ja, så att, och de släpper troligtvis inte som tätare än vad andra gör. Nej. Men så det där är ju det är ju livet som det ser ut idag. Ja, nej, men det har fått en liten slagsida åt det hållet. Sen kan man ju då trösta sig med att det finns fortfarande då sedan länge etablerade författare som håller hög kvalitet och som kan dröja med boken i 5-6 år och sen så när nästa kommer så är alla lika lyckliga för det. Ja. Så att, Vi satt ju med Jens Lapidus. Det var väl 5 eller 6 år mellan alltså den Mr. 1 och den som var innan den. Och jag menar, det är ju en evighet. Jag menar, det är ju liksom hundratusentals människor som har hittat till ljudboken eller till boken under den tiden. Ja, nu har ju han ett namn som han kan leva på, men andra hade ju inte riktigt kunnat. Ja, det är lite svårt att ha ett glapp på 5 år mellan böcker. Ja. Ja. Men det går ju, man kan ju ha skrivkamp ganska länge. Absolut. Det finns exempel på de som har suttit och funderat över saker i 30 år utan det händer också. Ja, men där är väl också en skillnad. Det kanske du backar bandet 15-20 år. Då kanske du kunde som författare, alltså jag satt och lyssnade på någon på bokmässan förra året eller året innan. Ibland går jag ut och känner efter lite grann och så, det blev ingenting idag. Alltså, det håller inte. Men alltså det kan jag inte heller göra på mitt jobb. Nej. Jag kan inte gå ut och känna efter om jag ska göra någonting idag. Det heter visserligen det där att när en författare stirrar ut genom fönstret så arbetar hen. Ja. Men det funkar ändå inte. Jag menar, jag sitter just nu så i mitt skrivprogram så står det hur många ord jag ska prestera varje dag för att jag ska nå min deadline. Ja. Och just nu inte många tankar och tänkt på bordet. Nej, det gör det visserligen inte. De får jag kanske dåligt betalt för, jag vet inte. Men just nu så behöver jag ju tugga ur mig typ 1000 ord per dygn. Det menar alltså. Alltså, du, även som så kreativ konstnär så behöver man prestera saker och ting. Ja. Sen om de 1000 orden är bra eller dåliga och kanske behöver göras om ibland. Ja, men så är det med alla jobb. Vi sitter ju här för att du är på kurs i Stockholm. Ja. Förutom det, vad jobbar du på nu? Eller vi kan ta det också. Om du... Jag har ganska nyligen lämnat ett romanus till mitt förlag på en fjärde del i Jämtlandsserien. Som bara skulle bli 3. Som bara skulle bli 3 då. Ja, men när man har en förläggare som då bokstavligen hoppar jämfota och säger att mer. Då känns det ju ändå som att, varför inte då? Vi får väl se vad som kan hända. Om ni ändå tjatar. Ja, precis. Så att den har jag lämnat ifrån mig. Jag vet inget utgivningsdatum än. Jag tror att det hänger lite grann på inläsaren och den biten. Men redigeringen har startat. Lyckov på den serien. Ja, Maria Lyckov på båda. På båda nu? Ja, faktiskt. Anna Maria Kjell ägnar sig väldigt mycket mer åt teatern nu för tiden. Så att, Så blev det. Mm. Och sen så skriver jag då på den 12:e boken som vi nu sa då. Jag vet inte vilken det blir när du fortfarande är i Göteborgsserien. Jag har tappat det. Som är den sista som jag har ett avtal på i den serien. Och sen får vi se vad som händer. Mm. Kanske blir något helt nytt efter det. Det kan bli någonting helt nytt. Man vet aldrig. Kan bli någonting inom film och tv kanske? Ja, eftersom jag just nu går en kurs i tv-manusskrivande. Men det är mest för att roa mig själv och se till att jag får lite inspiration helt enkelt. Det är alltid kul att på något vis försöka förbättra sig och bli vassare.
så är det. Ja, man kan inte gärna stanna upp i utvecklingen liksom. Jo, det kan man, men jag tror inte att det är så bra. Nej, ligger inte för dig om inte annat. Nej, inte jätte. Nej. Nej, och där var vi ju lite inne på övrigt frågan, vad som händer övrigt i livet. Och du är som sagt i Stockholm den här veckan för utbildning och vad i övrigt vad... Ja, men jag försöker roa mig så mycket jag kan helt enkelt i livet. Mer kul i livet är en väldigt mått stark målsättning. Alla borde ta till. Absolut så. Ja. Och sen så innehåller det ju då, ja men vänner, författarkollegor. Jag tänker försöka resa lite mer. Och sen så bor jag då på norska sidan och ägnar en hel del åt familjeliv och två barnbarn som det är full fart på. Så. Så att jag har inga sysselsättningsproblem. Alls. Du får dagarna att gå. Ja. Då lämnar vi det vanliga livet och kliver in lite grann på boktips. Vi frågar om lite boktips. Just det. Då måste jag nästan titta i min lilla fusklista. För jag skrev upp lite trevliga saker. Vi kan ställa en fråga till Kai. Nej, han har flugit iväg. Nej, Kai drog. Ja, han tyckte vi var tråkiga. Ja. Jag har precis lyssnat på en serie som jag kan rekommendera är en isländsk författare. Mm-hmm. Jag tycker det är spännande med den miljön och mentaliteten och allt. Alltså det är jättekul faktiskt. Hon heter Yrsa Sigurdadottir. Mm. Rekommenderas. Det är väldigt starka karaktärer och finns viss komik trots att det är också väldigt mörkt. Mm. Sen måste jag också få rekommendera Honungsfällan apropå det här med samhällskritik och andra saker som jag varit inne på. Den är skriven av Lars Berge och Axel Humlesjö. Mm. Och det är killar som har hållit på med grävande journalistik helt enkelt. Honungsfällan handlar om Swedbank och den massiva penningtvätten från Ryssland framförallt. Och hur den har påverkat det politiska livet och även faktiskt möjligheterna till invasionen i Ukraina och så vidare. Alltså, vill du tappa tron på mänskligheten så läs den. Alltså, så kan jag säga. Mm. Ja, bankväsendet har du varit inne och sågat. Jag har varit inne och sågat förut. Ja, precis, exakt. När vi ändå är inne på det här med samhällsbitar så kan jag också rekommendera. Det gjorde faktiskt Leif Geve också rekommenderade. Hennes bok, Älskade bror heter den, av Lisa dos Santos. Okay. Lisa dos Santos är åklagare. Ja. Och har då, det här är ju mer en fakta, som journalistisk bok så. Men den är skitbra skriven och det handlar ju om hennes arbete som åklagare och utreda brott som handlar om gängkriminalitet då. Mm. Också apropå det här med att tappa tron på saker och ting. Så, nej, men den är jättebra och den är väldigt fascinerande. Så är det. Sen egentligen. Jag har läst Jörn Lierhorst och Thomas Engers serie. Jag kan inte komma ifrån det. Inte för att jag bor i Norge, men det är så fascinerande med hela... De skriver skitbra. De skriver jättebra. Jörn Lierhorst tycker jag är liksom... Alltså, hela hans... Andra, tidigare serien är också superbra. Ja, men det som är intressant tycker jag i det fallet är ju att han håller ett ganska normalt sätt i sina Wisting-böcker. Så är det ju liksom ganska lågt tempo. Ja, ganska, nu har han faktiskt liksom ökat tempot. Ja, absolut, det har de gjort. Jag mötte dem när jag var på Krimfestivalen i Oslo. Okay. Ja, det var jätteintressant att höra de två herrarna sitta och diskutera sitt skrivande. Så. Mm. Man blir så här avundsjuk. Så här, fan, jag vill också ha en skrivarkompis. Men det kanske inte alltid funkar, man vet det. Sen vill jag också faktiskt tipsa om Tina Fränstedts serie. Hon skriver med true crime. Alltså, det är baserat på riktiga fall. Mm. Och hon skriver om Österlen, bor också på Österlen. Det rekommenderas varmt. Mm. Mm. Många bra tips. Ja! Det haglade lite. De fick vi som en bonus. Så det är väl vad vi hade på vår lista. Så att, nu tackar vi för pratstunden här i parken. Och så tänkte vi gå och kanske äta någonting. Och där får ni inte följa med. Nej! Men tack för att ni ville prata med oss. Tack, självklart. Ja. Tack så hemskt mycket.